Ja, det nästa är multiplikation och decimaltal. Välkommen! Eh, förresten. Vad är viktigt att ni måste förstå? Vad är grund att ni måste kunna förstå i multiplikation med decimaltal? Eh, I tabell så har man 8 gånger 1 så får man en 8 exakt. Men om, om man tänker så här. Titta på den här, 0,92. Det är mindre än 1. Multiplicerar det med 8 så får man mindre än 8. Så, så länge det spelar ingen roll vad det är för tal, 8, 9, 10. Det spelar ingen roll. Multiplicerar det med mindre än 1, det här är mindre än 1, så får man mindre än det talet. Så om vi har till exempel, jag kan ta fram min penna här. här. Så till exempel jag har... Den vill inte. Okej, okay, där. Eh, nu. Till exempel jag har tusen. Multiplicerar med 0,75. Eh, den här är mindre än ett, så den som jag får här är mindre än tusen. Men däremot ser jag så här, den här nu då. Jag ska bara rätta. Den säger så här, om jag har större än 1 så får jag större än 8. Om jag använder den här exempel igen, om jag har en 8, 1000 då. 1000 multiplicerar med 1,05. Det här är större än 1, så jag får mer än 1000 som en produkt. Så om jag räknar den här så får jag kanske 750 Ja jag tror det. Och här får jag 1050 istället. Om jag räknar den här. Med min räknare. Och i tion, och resten av den här. Ni skulle bara uppskatta, ni behöver inte. Eh, ni behöver inte räkna, ni ska bara tänka de grunderna som jag har nyss nämnt. Att om det är mindre än ett, så får man produkten mindre än det talet som man multiplicerar med. Får man exakt 1, då får man exakt samma tal och får man större så får man större tal än det talet som vi multiplicerar med.